Och här kommer nu ett trevligt program av Mikael Borg, Niklas Lundgren och Göran Månsson. Mamma, jag vill ha pengar. Jag ska till spelhallen. Jag vill ha pengar. Jag står inte ut, jag steker till spelhallen. På spelhallen är det fullt av igång. Tjena Busse. Ja men hej, är du? Ja, jag stack hit. Morsan och jag grälade. Kan du låna lite pengar? Pengar? Ja. Ja, de kan ju inte låna pengar. Titta, här kommer byfånen Lasse. Haha, här kommer jag! Ajala! Nej, du ska inte sticka va? Spela klart nu. Jag har byggt en tidsmaskin! Haha! Den är fin! Haha! Vad ska den då? Han är väl lite stel. Spela klart snöpt här nu. Kan ni inte komma med och se på den? Haha! Vi följer med och kollar. Okej då. Kom med mig hem bara! Haha! Okej. Snart är de hemma hos byfånen. Nå, vad tycker ni om min tidsmaskin? Haha! Den var ju ganska läcker. Ja, den var ju ganska bra. Ja, vill ni stiga in i den? Här ska vi våga. Du, jag tror att jag måste hem. Ja, följ med in nu! Okej, vi får gå in. Kanske blir hysterisk. Ja, vart vill ni åka? Jag säger 1700-talet. 1700-talet! Ska bli! Jag sitter på nu! Haha! Så ja. Ja, jag tycker vi står ganska still vi. Ja, jag ser det. Hans gamla garagen. Hjälp henne nu! Men hjälp! Hjälp! Vad menar du? Jag är bra! Nu är vi i 1700-talet! Ja, och det ska vi tro på. Vi öppnar dörren. Vad är detta? En orkest som sitter och spelar på gatan. Ja, vad trodde ni? På 1700-talet så spelar man hela tiden. Eller allt, hela tiden. Men gatorna är ju stenbelagda. Ja, det är klart. 1700-talet hade man inte asfalt och cement och allting. Allting. Jag vill hem nu. Titta, där kommer ju min gamla vän. Byfånen Adolf Herrn. Det var länge sedan vi sågs. Hej, Adolf Järnqvist. Haha, Adolf Järnqvist. Jag glömde ditt namn, jag trodde det hette Hanqvast. Såja. Ta lugnt. Vill du hänga med in på en resa i tiden? Många resor. Hej, bra. Jag har ingen maskinen. Snart har alla packat in sig i tidsmaskinen igen. Men plötsligt börjar Adolf Järnqvist pilla på spakarna. Åh, vad många spakar att äta på! Sluta, pilla inte på spakarna! Vi vet inte vad du gör! Vi kan sluta i kaos! Jag vill äta alla spakar! Jag vill äta alla spakar! Vi kommer att sluta i kaos! Jag säger det till dig! Äta dem! Äta dem! Hjälp! Aha! Hjälp! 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 Det här spaken sitter speciellt bra! Nej, inte den! Jo! Det kommer att explodera! Nej, jag äter nu! Efter explosionen ligger de omtöcknade i tidsmaskinen. Vilken god spark! Den var lackrätt av mjölksola och choklad! Är det någon som är skadad? Jag vet inte fler sparkar! Awesome. Han skadat dig jättemycket! Hoppas det är för då så blöder han. Jag råkar ut från den här byfånen. Sista gången jag går till honom. Nej, det bästa jag går ut. Men vad konstigt allting ser ut här ute. Vad är det här för något? Vad är det här för en konstig droge? Vad är det för någon här? Han går i en vit dress och har en vit näsduk om näsan. Med mjölk. Ja, han trullar någon låt. Vad sjunger han? Vi ropar till polisen, jag
assistent. Assistent. Vilken sång. Ja, jag tycker det är fint. Bra, det är fint att höra på. Här vill jag bo. Här vill jag leva. Här vill jag bränna mitt brännvin och krydda med Johannes ös. Jag springer iväg i månskinsonaten. Han stack. Vad fan? Men vad ska vi göra nu då? Vi kan inte sticka efter och leta efter honom. Han klarar sig nog själv. Ja, det är nu tur det är det. Det är bra, men de är här. Jag tycker det är roligt att han stack iväg. Nu kan vi åka tillbaka utan att någon pillar på mina fina spakar som jag har gjort alldeles själv. Utav stålplatina. Men det är inga spakar. Vi kan väl ta oss hem. Vänta, han är där som sjöng sången. Han är kvar fortfarande. Jag ska koka honom. Vad heter ni? Vad sagen si? Ich bin ein deutscher Mann. Ja. Ich spreche nicht Germany. Tyska. Was sagen Sie? Ich will. Kara. Jetzt ist los was. Gusse. Ei. Au. Kvinnen, stäng dörren. Vi klarar det precis. Precis, har vi det. Han håller på att slå på tidsmaskinen. Han kanske kan ta sig in. Han bankar på dörren. Han bankar överallt. Starta på tidsmaskinen, vet jag. Allting bara ska... Allting ska... På med startsignalen. Ja, nu börjar instrumenten lysa. Han har startat tidsmaskinen igen. Vi kan åka tillbaka. Ja, det är bra. Vi åker tillbaka. Hem till 1983. Ja. Oj, vad bra allting är idag. Vännerna åkte snabbt tillbaka till 1983. Resa gick ju riktigt bra. Vi får nästan tacka den där typen som vi träffar. Jag undrar vem han var egentligen. Vilken tid kunde det ha varit? Jag har utläst det på mina instrument. Att vi har varit i år 3000. Vi har varit i 3000. 3000? Nej, det var inte illa det. Nej. Jag bjuder 4000. 5! 6000. 7000. Jag ska ha tidsmaskinen på 8000. 9000. Jag tänker inte sälja min tidsmaskin. Vi har en sån klubblokal. Jag tänker spränga den med en vätenbomb. Nej. Efter vätenbombsexplosionen är alla människor på hela jorden döda. Eller kanske inte. Det är någonting som rör sig i askan. Haha, min vätebomb fungerar nästan lika bra som min tidsmaskin. Och min skyddsdräkt, den fungerar ännu bättre. Jag klarar mig undan explosionen. Men vem är det som kommer där borta? Det är ju Adolf Järnqvist. Vad gör han här? Hur har du kommit hit? En stor explosion. Hela jorden gick under. Eller andra målen, jag flyg hit. Ja. Låt dem att stansa iväg. Vi är de enda två på jorden. Vi dansar mycket. This was a LUX Band production in cooperation with CIA.